ranka spelare efter om jag hade låtit dem dejta min dotter. Aldrig i livet! Och om hon är under 15 så är det kört. Haaland. Han verkar lite som en player. Gör han inte det? Typ 7, va? Cristiano. Igen lite av en player, ärligt talat. Men ändå i mitten, så vi ger honom 5. De Bruyne verkar så snäll. Han hade inte ens vågat göra någonting. Mbappé är definitivt en player. Definitivt mer än Haaland. Ankara Messi. Jag vet inte om det är någon annan som är etta. Jag hade låtit Messi dejta min dotter faktiskt. Jag hade gjort det. Salah var etta dock. Salah kan få en 3. Neymar. Jag får en dålig känsla. Alltså 9. Kane. Ja, han verkar lite tråkig. Nej, inte tråkig, men liksom... Ja, 4.